klaga på det där Steinberg. Var inte först ut så då blev det spåret, men jag och Lovisa hittade ändå en hel del fina orörda ytor. Man kan ju sina spots. Lite rolig dag det här ändå. Började med att möta upp med Pierce och en kompis här och cruisa runt emellan. Hade ganska roliga. Pierce är så här kreativ och hittar bra linjer, så följde efter han på lite roliga grejer. Sen kom Lovisa upp på en liten lunch. Ett lunch Steinberg. Hon har missat allt snöfall här, så hon bara behövde komma upp och få känna på den fina snön. Så nu kör jag något mellan själv. Ska jag möta upp med Erik och ett gäng tror jag. Och så kör ner ett Galti. Men nu på med 360 och så tar hon lite svänger här. Skön. Lilla mini Alaska facet. Ska se om jag hinner. Jag ska ta något mer här. Det finns lite roliga grejer, men jag tror jag måste dra bort mot liften för att möta Erik. Ah, fan kul. Ska som sagt möta Erik nu för att lappa ett Galti. Ska se hur bra det är. Han skrev att det var helt magiskt. Jag kan tänka mig att jag mötte lite kompisar som körde tidigare också. Alla var helt... Det var lös om dem. Oj, det känns som jag snorar. Vi ska se vad han säger. Fan, skulle jag haft en skiffel, då hade min afterski-spot blivit lite bättre. Skål, vilken jävla dag. Du missar ju afterskin här ute. Det var dock lite kallt. Ja, vad ska man säga den här veckan? Helt magiskt. Allt snö som har kommit så att det nu börjar spricka upp. Det har varit riktigt rolig åkning, så... Ja, fasen. Man kan inte begära så mycket mer än det här, alltså. Det är lite kul med Galti. Galti är ju ändå... Det är ju från toppen hela vägen ner in i dalen. Och 2000 fallhöjd. Det är ganska sjukt att åka. Jag tror inte det finns så många längre i hela Alperna. Det är fast en unikt med sina 2000 fallhöjd. Thank you.
där de två står. Sen skroar man. Som ni har sett, det har varit ganska skiftande väder. Eller för sig, jag är dock bara visar det soliga. Men det är väldigt varierande. Det är vitt. Månen kommer och går, men uppe på toppen har det varit soligt. Och nu sprack det upp här i Jokkstokk. Så vi försöker hitta orörd snö. Det känns skönt att vara ute helg. Så jävla skönt. Kallar du blåser uppe? Man kan ju se det mitt i, men det är ju... Ja. Sjukt fint. Ja. Jag tror typ vi kan åka här. Jag är så alltså, jag tycker det är så jävla fint ljus uppe nu. Kolla de som är där ute. Oj det... jävlar, jag måste få snabbt. Vänderycke, det är så jävla fint för tillfället. Månen ligger lite kvar, solen ligger och beamar. Och svängarna vi fick där. Jag tror Louisa, det var nog de bästa för den här säsongen, ska jag säga. Den här veckan får man klassa som en bra skidvecka. Jag sa ju att det hade kommit 165-170 innan. Och till idag kom det 10 till, så bara som har täckt spåren lite lätt och lättat upp det som ligger, så känns det lite tråkigt att försöka lunch, men Jokkmokk ligger totalt i whiteout. Men när vi åker i fortfarande sol, men det börjar bli hungrig, så klockan är typ kvart över två, så det är läget. Men det ser vi helt... Vi är fortfarande, måste sitta ute och käka fortfarande, så därför, annars hade det varit lugnt, men... lunch va? Lunch. Ja, det var det här som var lunchvädret. Sjukt är att det kan vara så dimmigt här och har varit sol, men jag tror att jag drar in där nere också. Där. Skål. Det är typ snöar också. Jäklar vad vitt det blev, man ser knappt något ner i pisten här. Vi bestämde, eftersom drog igen efter lunchen, rullade neråt och nöjd för idag. Hade lite tur, sprack upp. Blåste jävligt mycket på toppen, men sprack upp något åk när vi åkte ner där. Och sen här en åk bort mot Jokkmokk, där det blev väldigt magiskt åk. Väderprognosen var lite inte så lovande för idag, så glad ändå att det sprack upp. Framförallt att visa att de fick lite sol. Men det har varit riktigt lite avundsjuk under veckan när man varit ute och bränt. Så nu drar jag ner.